Hej och välkomna till Andreas reseflöv härifrån Kirgistan. Om ni såg förra videon så vet ni att jag är i ett camp. Ett skört camp. I ett sånt här litet tält. Och jag avslutar med i förra videon sammanfattar lite vad det kostar så här. I denna videon ska vi börja med att checka middag. Och sen ska vi förmodligen, förhoppningsvis, ta oss härifrån i denna video. Men välkomna till Kirgistan. Och jag har varit lite vattnet. Hoppas på påfyllning. Men nu blir det middag. Vi börjar med middag. Men om ni inte har sett förra videon så ser ni den här uppe. Eller i slutet. Eller någonstans under videons gång. Även på kanalen. Men nu kör vi mat. Ja, då har vi fått in vår mat här. Potatis och kött. Men vad det är för kött, det vet jag inte. Det får vi se. Det är svårt att säga. En köttbite och resten potatis. Och lite te. Sitter jag med alla möjliga nationaliteter. Varsågod. Ja, det var den middagen där. Avklarad. Det blev lite soppa på slutet. Nu är det kvällen här igen. Ja. Men den, jag vet inte, den middagen. Ibland så kan jag känna så här när jag reser själv. Att jag känner mig mer ensam när jag sitter med folk som inte är sociala. Än när man sitter helt själv. Jag vet inte, då känner man inte alls lika ensam. För då, ja, jag vet inte. Men när man sitter med folk som inte vill socialisera sig, då känner man sig extremt ensam. Men så är det ibland. Men ja, videon kommer handla om flykten från från Jurt-campet. Helt enkelt, vart vi hamnar i videon. Det får tiden avgöra. Ska försöka hålla mig lite kortare när vi den här videon kanske. Men häng med. Vi ses imorgon bitti. Wow! Ja, det blev en ensam kväll i Jurt. Ja, helt själv här. Ett bord har jag för mig själv. Man kan tända en eld. Men jag tycker det inte är så kallt än. Och de har lampa. Vet inte hur man släcker den dock. Ja, men vi ses imorgon, som sagt. Wow! God morgon! God morgon! God morgon, god morgon. Nu ska vi ta oss härifrån. Här är ju planen. Jag har precis vaknat. Borta tänderna har jag gjort. Men kolla ut här. Ja. Det var denna vistelsen på den där lilla jurtcampet, som sagt. Ska vi se hur vi tar oss härifrån. Det ska komma någon gammal ryskbil hämta mig härifrån.
Typ nu. På 20 minuter eller något. Ja, kallt som fan är det. Men det var ganska varmt. De var väldigt varma täcken där. Men kallt som attan. Så vi väntar och ser. Får vi se vad vi blir för vrålåk. Så häng med. Åh. Första resan avklarad. Vi ska in i nästa bil, tror jag. Det är den här bilen. Jag ska ta oss till Ors. Från Saramagol. Ja, jag har kommit tillbaka till Ors nu. Det var den lilla, vad säger jag bara, lilla roadtrippen. Ja, så nu åker jag ett Parishjul här. Jag har fått en kikare. Hallå! Ja, det var så man tog tillbaka från den här hjörtcampingen till civilisationen igen. Och nu åker Parishjulet som kostar, vad kan det kosta typ? Ja, var det? Typ 8 kronor. Ska vi se här. Det är inget för de höjdrade här nu. Men tack för att ni har tittat. Och i nästa video, då blir det en till roadtrip. Förmodligen till huvudstaden här i Kirgistan. Ja, till dess så var ni bra. Och njut av utsikten. Hej då! Tummen upp! Tummen upp för fan!